Petra släppte luckan utan att ha postat kortet. Istället vände hon på det för att se bilden. Hon såg två personer, en flicka som satt på en pall på en veranda i en trädgård och en ängel som stod på knä mitt emot henne. De tittade på varandra. Båda hade lockigt ljust hår och kring deras huvuden svävade runda guldfärgade skivor. Flickan hade en blå filt över axlarna. Hon var nog kall när hon satt i trädgården, tänkte Petra. Det här är en nyckelscen i konstböckerna om Petra och hennes granne Berta. När Petra står där vid brevlådan och försjunker i bilden på ängen och Maria tar hennes liv plötsligt en helt ny riktning. Idag har bilden en viktig roll i våra liv. Vi filmar och fotar ständigt med mobilen. Konstböckerna om Petra vill berätta om konsthistorien på ett helt nytt sätt. Stöd utgivningen. Gå in på crowdculture.se.